som är så jävla snygg. Jag skulle lätt. Oh shit, vad fin du är. Tack, antar jag. Oh my god, ja, det är inte du i alla fall. Alltså vad fan, jag är ens här. Han är så jävla ful. Vad vill ni dricka till maten? Jag tar er den starkaste whisky, tack. Och jag tar en sockerdricka, tack. Vill du följa med mig hem så kan jag visa mig den nya lasersvärd. Alltså lasersvärd, vem fan har lasersvärd hemma? Ja, okej då. Alltså yes, äntligen blir jag med oskulden. Han kommer ju inte få komma innanför mina trosor i alla fall. Ge oss 1000 spänn så släpper vi henne. Ringer du polisen så dödar vi henne. Du har ett dygn på dig. Vi ses i hamnen imorgon. Jag kommer leta efter dig. Jag kommer hitta dig. Och jag kommer döda dig. Hela tiden och nu ska du dö. Jag är inte rädd för död. Nej! Du var ändå så fjollig och ful. Och dålig andedräkt hade du också. Fan, jag kommer aldrig få ligga.